På något sätt. Du har ju kvalitet och jag måste säga att du gör det här betydligt mycket bättre än originalartisten. Och sen så är det groove på scen och jag tycker att det här är ett riktigt, riktigt bra framträdande. Mm. Tack så mycket. Jag tycker faktiskt att du ska tänka om lite grann när det gäller det här med Mello. För att... Han ska inte vara med i Mello, Fredrik. Glöm det. Grejen, ja, glöm det. Nej. Grejen är att om du inte hade haft det här motståndet mot Mello så hade det här kunnat bli absolut ett av dina bästa framträdanden. För den här låten passar dig riktigt, riktigt bra. Och det är synd att man bara så här sveper in alla låtar som finns med i Mello i någon slags fack som Nicky verkar göra här. Jag tycker att du ska ta den här låten, göra den till din egen och det kommer bli succé, jag lovar dig. Och jag kan skriva så här, 2019 Liam Melodifestivalen. Ja, Liam. Jag vet att Mello är inte ditt hemmaplan precis. Du vet, jag förstår den sidan. Men det jag gillar med det du gjorde, det var att du kämpade på ändå och du gjorde ditt absolut bästa. Och jag hoppas inte att du tar det här på fel sätt. Men jag tror att du kan bli ganska bra på det här som Fredrik sa. Jag vill inte mässa med ditt street cred, du vet. Men du I get it. Didn't look that bad, man. Det såg riktigt bra ut. Thank you.